En dryg timme nordväst om staden Stuttgart i Tyskland hittar man den lilla staden Maulbronn. Här berättar en nästan 1000 år gammal legend om ett par munkar som lät följa en åsna som sedan ledde dem till en vacker dal där de hittade en sprudlande källa med friskt vatten. Till åsnans ära bestämde då munkarna att bygga både ett kloster och en fontän, vilket på tyska blir just Mulans brunn, Maulbronn. Klostret i Maulbronn grundades år 1147 av 12 cisterciensermunkar från Alsace i Frankrike. Och idag räknas klostret som ett av de bäst bevarade i sitt slag i hela Europa. Här finns allt som hör ett kloster till. Kyrka, auditorium och matsal. Men också sjukstuga, smedja, värdshus, tunnbinderi och en kvarn. Klostret är huvudsakligen byggt i romansk stil, men räknas också som en av de allra första byggnaderna i Tyskland som introducerade gotiken. Och inte minst finns här tjocka murar för att skydda från fientliga attacker. Oroliga tider bröt ut i början på 1500-talet då den högst impopuläre och extravagante hertigen Ulrich av Württemberg lät belägra klostret för att sedan använda det som sin jaktstuga. Innan den tyske riksriddaren Franz von Sickingen, som för övrigt krigade både lite här och där i Europa under 1500-talet, lät plundra klostret vid ett flertal tillfällen. Innan den svenska kungen Gustav II Adolf under det 30-åriga kriget helt enkelt lät slänga ut alla cisterciensermunkarna och istället installera en protestantisk abbot. Men idag är det lugnt och stilla i Maulbronn, och de enda invasioner som sker idag är turister som kommer hit för att besöka det medeltida klosterkomplexet. Eller för att se de många ståtliga korsvirkeshusen som också finns innanför klostrets murar, där en gång hantverkare, slaktare och bagare höll till. Självklart odlas det också vindruvor på Maulbronns eget vinberg, som ligger precis bredvid klostret. Och faktum är att Maulbronn är ett viktigt stopp på den så kallade Württemberger Weinstraße, en över 500 kilometer lång sträcka där man kan stanna till i mängder av små städer och testa de lokala vinerna. Något som i och för sig låter som det kan bli en äventyrlig resa. Och för den som slår sig ner här på restaurang Klostersmeide, precis bredvid rådhuset, kan man just här testa på de lokala årgångarna. Maulbronn har funnits med på Unescos världsarvslista sedan 1993 och är väl värt ett besök om man har vägarna förbi. Eller så kan man passa på att läsa den tyske författaren Hermann Hesses bok Under hjulet. En självbiografisk berättelse om hans studietid här på Maulbronns teologiska gymnasium, där han skildrar 1890-talets hårda och auktoritära skolsystem. Man kan också dra sig till minnes astronomen Johannes Kepler och hans lagar om planeternas rörelser i solsystemet,
en annan av de många elever som studerat här på Maulbronn. Och som en lite nutida hyllning till Maulbronns 870 år långa historia kan man idag också hitta klostret på vissa av euromynten. Som en bekräftelse på klostrets betydelse för både tysk och europeisk historia.